och stenografera allt vad de sa och sen lämnar de det till LKAB och till Säpo och till... Så de hade väldiga möjligheter att kontrollera vad som sades där inne. Telefonen också var avlyssnad tills att en av gubbarna slet bort sladden helt enkelt. Ja. Var att jobba i den miljön då? Alltså ni kunde inte lita på, kände ni att ni kunde lita på dem inne i kommittén? Ja, man får ju sina vänner och motståndare så att säga. Det, och vi ville ju stödja strejken och det är klart att vi blev mer vänner med dem som då gjorde det än de som motarbetade den alltså. Vi bodde hemma hos Harry Isaksson, han med skägget så här som sitter så här, som kallas för Castro ibland också. Och som tack vare att han var partilös så kunde han vara väldigt fri. Därför att partierna, även Vänsterpartiet, kommunisterna då, tryckte hårt på sina gubbar alltså. Fackföreningen till exempel som var ju kommunister där också. Va? Som var rädda för den här utomparlamentariska vilda strejken. Va? Det var ju nytt i Sverige. Sen spred den sig ju över hela Sverige. Volvo, SKF, ja, alla möjliga ställen efteråt. Fick ju fart av den här. Va? Fick sådana idéer. Men alltså hade vi haft ordentlig resurs så hade vi ju filmat mycket mer och vi hade kunnat haft kameror ute på bygden va? Och tagit opinionen under tiden och mycket lödigare. Utan vi sa oss att vi måste koncentrera oss och då gör vi det på ledningen. Det är där fienden till det här kommer att agera, vilket vi fick också på band och så. Bland annat Sveriges Television ju, eller radion var det, Sveriges Radio, som manipulerade med att stänga av helt enkelt när de... De orkar inte ens redigera utan vi ska i alla fall inte ha med honom. Va? Och sådär. Jag såg inte det utan det såg vi först i redigeringen. Så smart var det ju. Då hör man ju där klick klick när det stängs av. Va? Vi var så upptagna av vad som hände så det liksom sas. Så vi blev, vad i helvete stänger han av? Var det därför det inte kom ut i radion? Och just det avsnittet censurerades när den gick på tv sen. 5 år efteråt på tv. Som en historisk film kan man säga då. Men det var, jag menar, för mig så var det, ja, det var en av de viktigare filmerna jag gjort, särskilt då när jag var ny. Va? Jag fick ju se hur hårt det kan vara i samhället. Va? Jag hade ju själv fått sparken av politiska skäl. Tydligt och klart. Så det visste jag väl, vad media gränserna går. Men det här gav en inblick i hur det här samhället är. Va? Alltså att vi är naiva. Va? Det är mycket större krafter när det verkligen gäller. Va? Militären som i ett skede i strejken slog bivack runt gruvan. Va? Satte upp radarspeglar och tränade. Va? Alltså elitsoldaterna där uppe. Va? Fältjägarna liksom. Som ett hot. Va? Och man talar hela tiden om en stor tragedi för hela landet, va? Den här strejken. Men klippperioden efteråt, där vi ville ju att många skulle komma och titta på materialet, men de jobbar ju då. Så de var inte med så mycket som vi ville. Men man tog ut en kommitté ur strejkkommittén. 6 man som skulle komma och titta lite då och då på vad vi har gjort. Och det var inga större motsättningar därför att vi gjorde ju strejken så som den var. Före mot strejk, före mot så va. Och sen så enades vi om en jobbare som hade varit i B-laget som det kallas. Va? Alltså en jobbare som sköter strejkkassan, hämtar stöd ute i landet också. Åkte runt och propagerade för det här. Nils-Erik Wickberg. Och han blev spikern alltså. Och som ligger väldigt nära våra då tankar kan man säga. Va? Om det här. Va? Så det balanseras. Jag tycker det var en perfekt TV2-film. Alltså den, bägge sidor. Och så en producent som då fixar till sanningen. Så här, på något vis. Va? Den, hur var det för dem att se klippet sen? Alltså, ja, när vi klippte. Så det fanns ju några få som faktiskt satt där, de sjukskrev sig och satt där och tittade på alltihop.
igen då, så att säga. Och jag politiserade sig helt enkelt. Va? Blev mycket radikala. Va? Dessvärre så en av dem, han blev förman nere i Afrika på en annan gruva som Wallenberg ägde. Va? Och jag hoppas han var schysst, va? Men alltså, det var ju den verkliga exploateringen. Va? Många stack ju efter strejken. De blev deprimerade över hur det hade varit och vilket resultat det var. Så. Men den betydde mycket för mitt filmande. Alltså. Det gjorde den, va? En enkel utrustning och så, det går att göra, va? Och kom kameran? Ja, jag hade tidigare då gjort filmer som har gått på tv, va? Och då, jag hade till och med vev på den i början, men sen kan man sätta en motor på och då kan man ju dra större rullar. Så lånade jag ett magasin med ytterligare en motor. Det var jävla surr, va? Och det innebar ju att jag var tvungen att blimpa, som det heter, dämpa ljudet. Så. Och då gick vi och köpte två fårfällar, va, som vi la ihop och sydde, och så sen satt jag inne i det här. Det var ju rätt varmt då. Men det var den enda chansen liksom att få tyst på fanstyget. Men sen såg du de som var emot strejken, va? Blev ju smarta, va? När jag var tvungen att ta bort allt det här och ladda om, va? Och satt med händerna i en påse och laddade filmen. Passade de ju på att sa saker givetvis. Och då finns det ju på band, men inte i film. Sånt hände. Och det var jobbigt, alltså. Man var ju 2 månader från 8 på morgonen till 10 på kvällen så. Och så resa också ifrån Malmberget, det blir 26 mil om dagen, va? 13 mil tror jag. I iskyla i den här jävla sommarbilen, va? Det var ju bara tyg tak och så. Va? Vi tog alltid in batteriet, va? På natten och satte dit och veva igång, vet du, något kärvt. Och när vi tog ut materialet, vi ville ju se om det var tekniskt bra. Så vi lyckades en dag när de hade supit jävligt mycket. Så var det nästan bara kamraterna där, så att säga, de som stod för oss och strejken. Så då röstade man att vi skulle få ta ut och titta på det. Och då tog vi ut och stoppade i bilen och måste ju till labbet i Stockholm. Och då blev vi jagade ut av, som vi trodde, Säpo då, och det kanske var IB. Men den där lilla bilen är ju framhjulsdrift och så liten, så vi kunde köra in på gångarna in i bostadsområdena och så här. Så att vi skakade av dem. Va? Och så la vi det i en garderob hos en lärare som inte visste vad det där var. Så var det till exempel. Sen tog vi ner det till Stockholm så småningom och gjorde 2 kopior så att det inte skulle försvinna. Sen försvann det mesta ändå på något sätt till slut. Va? Därför att det låg länge uppe i Malmfälten och åkte tillsammans med en massa annat skräp på en soptipp där. Tyvärr. Men själva ljudbandet, det ska ju då vara på biblioteket där uppe och på gruvfyran, gruvtolvan och så. Som historiskt material, va? Och det är ännu inte gjort. Det låg länge på ett bibliotek, ett skåp, och så la de ner biblioteket där, va? Så nu är det ett skåp på en tandläkarmottagning uppe i Malmberget. Där ligger alla de där banden och väntar på att bli CD eller något annat sånt där, va? Så att man kan höra och se det. Den strejken har ju gömts på något sätt efter alla. När vi gjorde uppföljningen, va? Efter dessa 30 år. Så visade det sig att i skolorna visste de ju inte någonting om det här. De hade ingen material, ingen film, ingen böcker, ingen internat. Det finns inget museum, det finns inget. Man hedrar det inte. Utan det är som om det inte ska finnas. Och då är ju ett sånt här dokument ovärderligt givetvis. Va? Bara det, jag menar, att vi hann göra den här filmen, uppföljningen, innan. De dör. De är döda nu, de flesta i den filmen. Va? De fick i alla fall säga vad de ansåg om den här händelsen. Va? Som var så viktig för hela Sverige. Arbetarklassen främst. Och i gruvan förstås. För att få
bort all denna